i och med att vi bara är tjejer liksom. Vi har gjort lite girl power. Välkommen in grupp nummer 8! Ja, jag har ju hört att gruppmomentet är det som väldigt många faller på. Det är ju lite skrämmande, men jag förstår dock det, för det är ett så himla hetsigt moment. Att man ska lära sig en låt med helt nya människor på en natt. Hej! Hej! Välkomna till gruppmomentet. Tack så mycket. Hur känns det? Hur har ni kommit överens i gruppen? Det känns bra. Ja. Vi har en väldigt härlig stämning mellan allihopa. Inga orosmoment eller så? Nej. Okej, så ni är överens. Allt känns jättebra och ni känner er redo. Ja. Yeah. Okej. Okay. Ja, varsågoda när låten börjar. I got this feeling inside my bone. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we're in the zone. I got that sunshine in my pocket. I got that good song with my feet. Feel that hot girl in my pocket when it drops. Ooh. Under the lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. Just imagine, just imagine. Tjejer, det blir lite så när man kommer in här och verkligen så här, vi har funkat bra ihop och låtvalet gick bra och vi har satt en koreografi och allt har varit jättebra och vi känner oss jättenöjda. Då får man ju väldigt, väldigt höga förväntningar. Jag måste fråga, hur tycker ni själva att det gick? Jag tycker det gick bra. Någonstans som artist när man står på scen så ska man ju underhålla en publik, eller hur? Men har man själv kul så sprider man glädje. Ja, det känner jag. Tycker du att jag ser underhållen ut? Tack, ni får gå ut och vänta på beskedet. De slår bort sin sång för de ville underhålla och köra ett steg. Och det var det enda de tänkte på. Mm. Nej men alltså, det var ju för rörigt. Både. Jag verkligen bara stoppa huvudet i sanden typ, för alltså, det gick så... Jag blir så arg på mig själv för att hela den här situationen med Idol, jag är så obekväm med den här. Jag underpresterar varje gång. För att varje gång så har mina nerver bara tagit över. Jag skämmer ut mig. Ja, juryns förväntningar är höga och har man klarat sig så här långt så gäller det att ta utmaningen på allvar.